Hej! Idag tänkte vi ha lite kalas här. Vi tänkte fira min bror som fyllde år i fredags. Så han kommer hit och min mamma kommer hit och sonen kommer hit. Så det blir ett litet gäng som tänkte fira. Vi ska ha lite tårta och så tänkte vi käka ramensoppa. Ja, hoppas det blir gott. I min förra video så berättade jag att vi har en familjemedlem som inte är riktigt kry. Och vi trodde att det höll på att bli bättre, men ja, det har varit så där lite fram och tillbaka. Så jag tänkte att i den här videon, så varje gång någon säger hej så är det till dig. Och jag hoppas att du tittar då, som ja, en liten uppmuntran och hälsning från oss. Ja, men jag ska fixa med tårtan som jag bakade igår. Den är inte riktigt klar än. Jag gjorde ju en sån här tårta i fjol också. För den som har hängt med länge på kanalen så kanske det är någon som minns det. Min brorsa gillar prinsesstårta så ja, jag tänkte att jag skulle göra den färdig. Eller den är ju nästan färdig, men ja, inte riktigt. Här har jag gjort en nejlika som jag ska sätta på tårtan. Som har stått och torkat över natten. Det blev en liten gris också. Ja, den blir bara en bonus. Nu har jag blött den här lite grann här under så att den fastnar bättre. Så, snabbt var det gjort. Så där, då blir det fint. Då blir jag nog glad. Här har vi också lite fika på tidning. Här, det här ska vi testa. Det här är en ramenbuljong. Om man kokar sån här buljong så tar det flera dagar. Och det här är sån här buljong för restauranger som ja, man har börjat sälja nu. Så att jag är supertaggad på det här. Hoppas verkligen att det här är någonting jag kan rekommendera senare, men vi ska ju smaka nu ikväll så. Här håller jag på att duka lite grann och göra fint. Lite passande för årstiden tänkte jag. Åh, gulligt. Åh, kolla här. Här är ju den här hyllan som vi gjorde. Den är klar nu. Målad och klar. Den blev jättefint tycker jag. Här har vi en liten present till brorsan. Ja. Hoppas han blir rik. Alltid när vi har söndagsmiddagar så försöker vi hitta på någonting kul och testa något helt nytt. Och då hittade jag de här. Det här är koreanska chips med gratängsmak. Ja, jag vet inte, men det lät ju ganska kul i alla fall. Just det, jag måste visa vad Patrik har fixat här ute. Kolla vad fin! Man blir väl inte för gammal för att hålla på med sånt här va? Säg att man inte blir det. Boo! Nu ska jag bara tända lite ljus så kommer de nog snart. Vad heter du då? Vad heter du? Vad heter du? Jag heter Saida. Saida. Heter du det ja? Heter du det ja? Vet du vad man kallar en sån som du? Vet du vad man kallar en sån som du? Härmapa. Okej, nu ska Patrik testa de här gratängchipsen.
Hur smakar de? Papper. De ska ju smaka gratäng. Vilken sorts gratäng? Jag vet inte. Sån där gratäng. Nej. Hur smakar de? Mm. Vad är det godaste du ätit? Koreanska gratängtips. Nej. Det var rätt smaklöst. Patrik sa att de smakar papper. Ja, de smakar papper. Kartong. Två tummar ner. Vad smakar de? De var ju smaklösa. Sen har vi preppat lite grann här. Det här är en miso tarr som vi har gjort i ordning tidigare. Ja, så här är det lite kål och morötter. Det är lök och det ska vara köttfärs i den här ramen. Och sen är det sån här moriblad och vad heter det här då? Bean sprouts. Typ. Här är buljongen på G, så här ser den ut. Vi smakar den och vi tyckte att den smakade bra. Ja, så ska man ju ha ister och marinerade ägg också. Nu har vi smält ister här. Och så ska vi fräsa på den här misotaren. Och så ska köttfärsen och grönsaker gå i det här. Hej! Så där, och så går nudlarna i. Och det är de här nudlarna vi har. Itadakimasu! Nu ska vi provsmaka för första gången. Vi har ju som sagt hållit på med det här ett tag. Så. Mm. Ja. Det var god. Väldigt, väldigt gott. Jag kom på att jag var jätteoartig. Man ska ju, man måste ju sörpla. Sörpla. Då är man artig. Japan. Patrik, han är bra. Han kan det här. Hej, hej. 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 Hej, hej. Hej. Hemskt mycket hej. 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 Så där, då har alla gästerna gått hem och det var så trevligt så. Och ramen soppa, det är alltså det grejer det. Oj, så gott det där blev. Jag har ju ätit ramen förut, men jag har aldrig ätit någon sån där riktig från grunden. Det var, ja, det var inte sista gången kan jag säga. Jag kom ju på att jag har ju inte, jag testade ju aldrig de här. Så får jag göra. Ja, de får inte lika höga poäng. De andra hade rätt. Nåja, vad kul att du har hängt med oss på den här lilla kvällen som vi har haft. Ha det jättebra, så hörs vi snart igen. Hejdå! Groupon!